vissa personer i skolan, men fortfarande drar vi inte den fulla nyttan av den. Framförallt ser vi inte till att våra barn är väl förberedda för det samhälle som väntar framför oss. Så det här är ju egentligen inte en ideologisk trendfråga. Det handlar kanske mer om vilka signalvärden vi gör. För det räcker ju inte med beskrivning av det som sker idag. Vi behöver rikta in oss, kraftsamla och nationellt se till att det här sker överallt. Därför att det handlar inte bara om vi har diskuterat många av de barn som har lite tuffare och där vi kanske inte hemmiljön är sådana att de möter det här. Men det handlar ju lika mycket för mig. Det handlar lika mycket om de barn som har det väldigt lätt för sig. Som skulle med den här tekniken kunna utmanas mycket, mycket mer. Och kunna kanske nå sin fulla potential istället för att kanske kunna komma en bit upp. De som börjar och kan läsa redan. Även de tror jag har stor nytta av att kunna utmanas. Och där man kan individualisera undervisning på ett helt annat sätt. Så att det här är ju det.